Klart. Ett. Två. Kör. Går iväg i V4:ans andra avdelning. Gemabloppet nummer ett. Euphoria Diablo. Favoriten behåller ledningen utifrån. Galopperar fem. Scarlett Osari. Ner i rygg ledaren två. Coventry Carroll. Sedan följer på innerspår tre. Dance the Night in i andra spår fyra. Pop. Längre ner på innerspår som fjärde nummer sex. Small Talk. Fram två utvändigt i kön, 11 Men's Behavior har bakom sig i tredje utvändigt i kön, 10 Ebba Greenwood. Sist i andra spår, nummer 7 Diva Deo. 1 Euphoria Diablo kommer till halvvarvet och passerar på 19,2 i rygg på ledare nummer 2 Coventry Carroll. Fortsatt framåt först i andra spår, nummer 4 Pop. Tredje invändigt, tre Dance the Night in, andra utvändigt, 10 Ebba Greenwood. Som bakom sig i tredje utvändigt följs av nummer 7 Diva Deo. Andrans favoriten i loppet, sist i andra spår, 8 Rhapsody Abidji. Diskvalificerad nummer 9, Puketorps Anna Jörgen Sjönsson. Varvet på ledande ett Euphoria Diablo, kilometertid 18,7. På innerspår som fjärde har vi 6 Small Talk. Alla sist på inne nu 11 Men's Behavior, nummer 10 Ebba Greenwood. Förbättrar sig inför slutrundan, landar nu först i andra spår. Snett utvändigt ledande ett Euphoria Diablo. Ger då andra utvändigt till 4 Pop. I rygg ledaren 2 Coventry Carroll. Tredje invändigt 3 Dance the Night In. Tredje utvändigt 7 Diva Deo. Fjärde invändigt 6 Small Talk. Sist på innerspår 11, Men's Behavior. Sist i andra spår 8, Rhapsody Abidji. Snabb attack i tredje nu från 7, Diva Deo. Samtidigt som ett Euphoria Diablo passerar 1500 på kilometerliden 17,5. Här kommer nummer 7, Diva Deo. Och blåser till ledningen när vi går in i slutsvängen. Ett par längders ledning nu för 7, Diva Deo. Där bakom försöker ett Euphoria Diablo att haka på. Men det är längden fram till ledande 7, Diva Deo. Ut i andra spår där bakom nummer 2 Coventry Carroll. Som också denna långt fram till 7 Diva Deo som har en överlägsen ledning när vi strax kommer in för upplopp i V4:ans andra avdelning. Nummer 7 Diva Deo leder klart. Har 200 meter kvar. Tvåa är just nu nummer 2 Coventry Carroll. Det är mil fram till ledande 7 Diva Deo som är på väg mot andra raka segern. Magnus Jakobsson i sulken bakom Per Hedbergs nummer 7 Diva Deo. Resultat lopp 4, V4 såg med loppet. Här segrade nummer 7 Diva Deo och Magnus Jakobsson. Så blev nummer 6 Målstås och Stoffer Eriksson. 3 blev nummer 3 Tensternajsin Stefan Persson. Låningsbund 7-6-3. Segrande Diva Deo är uppfödd av Theo Volente Farms i USA. Här Gustav Alfalema, tränad av Per Hedberg från Axevalla, körd av Magnus Jakobsson. Välsa kretsen kring nummer 7 Diva Deo, hjärtligt välkomna fram till vinnarcirkeln. Dags för tidsutdelning, temablocket 4. Everybody,
Tack så mycket. För enkelt vann du? Ja, mycket lätt tycker jag. Trodde du skulle vinna Sverige? Ja, hon var ju jättefin senast. Galopperade från start och vann en mål. Så att, trodde nog att jag hade bästa hästen i loppet i alla fall. Var det nära galopper då? Nej, det var det inte. Jag tog ett väldigt lugnt från början. Vill inte riskera att bli instängd. Utan bara sökte mig ut och sen ja, körde till lite grann på baksidan. Det vet vi väldigt bra. Körde till lite grann på baksidan? Det såg ut som om du körde dubbelt så fort som andra. Nej, men jag har petat på mig lite grann, men hon svarar ju väldigt bra alltså. Sen var det bara att åka in i den. Hur bra är den här? Den kan nog säkert bli riktigt bra som det känns. Det är fin uppfattning. Grattis. Tack så mycket. Magnus Jakobsson vinner med stall Palemas. Fina, fina mär. Viva Deo. Segreplering lopp 4, V4-2, Gemanbloppet. Här kommer nummer 7, Diva Dio, tränad av Per Hedberg, körd av Magnus Jakobsson. Till siffror lopp 4 är segrade nummer